Va? Mattias? Lappa händerna. Jag kom tillbaka, säg. Nej, inte dra i svansen, inte. Nu kom på Mattias. Mattias, ta kopplet då. Ta kopplet. Nej, inte bilen. Kom här. Nu! Och så står han så här. Dra då Mattias. Dra! Dra då! Heja, heja, heja. Heja! Dra hårt! Där skulle de ha släppt av hemma hos oss. Ja. Vad var det? Med en massa rundor. Det hade inte varit bra, tycker farmor. Va? Hade inte varit bra, tycker. Jag har ju så litet skjul.